Detta är en demonstration på vårt system som heter Time Tracker. För att få tillgång till systemet krävs det först och främst att man loggar in. Jag ska börja med att visa funktionaliteten för administratören, så det är den jag ska logga in som nu. Inloggningsuppgifterna till administratören levereras med systemet och det är admin@admin.se och lösenordet är password. När jag loggar in så möts jag med dashboard-skärmen. Här ser jag vilka projekt som jag är med i och även de tidsrapporterna jag har lämnat in. Som administratör kan man tilldelas projekt precis som vilken annan användare som helst. Så detta är de projekten som jag är med i då. Om jag tar mig till statistikskärmen så kan jag se statistiken för de projekten som jag är medlem i. För den här inloggningen så kan man se att man har varit med i nytt pushprojekt och har tidrapporterat för de här 2 aktiviteterna och den här mängden tid. Om man byter projekt i det här så kan jag se de här aktiviteterna istället. Statistiken för varje projekt kan exporteras som CSV-fil. Create Project är en funktionalitet som bara administratören har tillgång till. Om jag klickar in här så kan jag skapa ett nytt projekt. Jag skriver nytt projekt. Demo. Och create. När jag skapar ett projekt kan jag direkt ändra saker i det. Som exempelvis kan lägga till nya roller och aktiviteter. Vi återkommer till detta senare. Om jag går in på Sign Clockins så kan man se alla tidrapporter i systemet som har kommit in. Detta är oberoende av vilket projekt som de är med i. Detta finns bara tillgängligt som administratör. Så jag kan exempelvis signera Nils tidrapport i Mega Project och Tuser 2 från Test Project. Om jag går in i användaren så kan jag se alla användare som är i systemet. Nu finns det totalt 15 stycken. Jag kan även söka efter en användare om jag vill se någon specifikt. Vi väljer Logbot här. Här kan jag se hans inloggningsuppgifter, hans namn, hans telefonnummer. Jag kan även ändra hans lösenord om jag vill det. Jag kan göra om honom till administratör och ta bort hans konto. Om jag klickar här uppe så kan jag se de tidrapporterna som han har lämnat in. Här kan vi se exempelvis att han har tidrapporterat för nytt pushprojekt och även i ett annat projekt. Om jag går tillbaks och trycker på Project List så kan jag se vilka projekt han är med i och vilken roll han har i varje. Om vi går tillbaks till Users och lägger till en ny användare. Användare Demo exempelvis. Och honom döper vi till demo_användare @gmail.com. Telefonnummer. Det blir nog bra. Och så lösenordet skriver vi in. Här kan vi välja om vi vill göra användaren till administratör eller inte. Vi väljer att inte göra det i detta fallet. Trycker Create. Trycker OK. Och då ser vi att den här nya användaren har kommit in. Vi går in i Projects. Här ser vi då det nya projektet vi har gjort. Klicka in oss där. Så ska vi göra lite nya roller. Nu ska vi vara projektledare. Och så ser vi den här lilla boxen man kan klicka i som heter Privileged. Detta innebär då att om man blir tilldelad den här rollen så har man möjlighet att ändra i projektet hur man vill samt även signera tidrapporter. Så vi gör den här rollen. Sen så kan vi göra en till roll. Testare exempelvis. Som administratör så kan vi lägga till en demo-projektledare som jag har gjort innan. Så lägger jag till. Och så kan vi lägga till den här användaren som vi precis gjorde. Sen ska vi ner till Activities och så kan vi lägga till mötesaktivitet nummer 42.
och utvecklingsarbete 14. Och då tar vi save. Nu tar jag och loggar ut och så ska jag logga in som den här användaren som vi precis gjorde. Demo_an, och så löser något där. Ja. Sign in. Då ser vi att vi är del av det här projektet nu. Här uppe på den här gröna pluppen så kan man använda det för att tidrapportera. Klickar man på den så ser man att en timer går igång. Så den här funktionen är rätt smidig ifall man vill hålla koll på tiden medan man utför en aktivitet. Så den räknar då automatiskt. Det är även bra att tidrapportera i efterhand. Om man klickar avbyt så kan man skriva in detta manuellt. VM och 54. Och så kan man välja datum då också. Så väljer dagens datum. Så kan vi lägga till en liten beskrivning. Var på möte. Select activity och då ser vi att mötet här finns tillgängligt. Klickar den. Och då ser vi att den här nya tidrapporten har poppat upp och att den är inte signerad. Jag kan även klicka här om jag får för mig och vill ändra detta eller ta bort den helt och hållet. Om jag lägger ut och tar mig till projektledaren på det här projektet som var demo@projektledare@outlook.com. Sign in. Och då ser vi att utöver den här tidrapporteringsknappen så finns det en edit och ett litet så här info. Klickar man på edit så kan man gå in och ändra precis som administratören kunde göra. Man kan ändra alla aktiviteter och roller sådant. Samt även signera tidrapporten. Och då ser vi att den här nya tidrapporten har poppat upp. Så kan vi ta sign. Nu när jag har signerat detta så kan jag gå tillbaka till dashboarden och klicka mig in på det här infomärket. Här kan man se all statistik för det här projektet. Om jag då väljer ett annat projekt som jag råkar vara projektledare för, till exempel det här, så ser vi hur det är fördelat på roller, aktiviteter och användare. Jag kan även gå in här på statistik och se min egen statistik för de här projekten. En annan funktionalitet som finns tillgänglig för alla användare är att man kan gå in här på account och ändra sina användaruppgifter. Det var allt jag hade. Tack för mig.